Johan här. Byggnadsarbetare, det är ni som är händerna som bygger Sverige och kommer att behöva göra det lång tid framöver. Bara så ni vet det. Det är helg. Några av er tar semester och det är välförtjänt. Jag hoppas verkligen att ni får ligga där i hängmattan och faktiskt njuta och vara nära era familjer och må bra. En sak som jag skulle tycka var viktigt att ta upp så här, det är att vi har tillsammans på Facebook en väldigt bra dialog tycker jag. Det är högt i tak, det är många som tycker till, men jag tycker det ska fortsätta vara så. Men låt oss fokusera på rätt sak. Vi har med våra möjlighet att påverka faktiskt flyttat fram positionerna på flera områden när det kommer till frågan kring ordning och reda. En för er viktig fråga, det vet jag. Jag kan här stå som stolt förbundsordförande och säga att det är med er hjälp som vi faktiskt flyttar fram positionerna och sätter tryck på politik. Och det ska vi fortsätta att göra. Nästa vecka, då är det så att då kommer Byggnads att fokusera på någonting som vi har kallat byggtugg. Det handlar om att komma ut till er, lyssna, ta till sig och göra verkstad av det som ni tycker är viktigt. Jag kommer själv att sikta på att träffa väldigt många medlemmar och kommer att lägga mycket tid på väldigt många besök. Och jag vet att om ni hör av er, inte bara till mig utan till landets olika personer ute i våra 11 regioner, så finns det en stor möjlighet att ni får ett besök under nästa vecka. Vi har bestämt oss för, med kongressen i ryggen, att vi ska ha stora öron och liten mun. Vi ska åka ut och lyssna på er medlemmar. För jag tror att det kommer vara väldigt avgörande för om vi ska fortsatt vara världens starkaste fackförening. Så att trevlig helg på er. Jag kommer vara där ute som sagt. Hör av er. Och jag hoppas solen skiner på er och att vi tar snart det här efterlängtade VM-guldet. Ha det gott. Hej!